välkomna till Studio Handelskammaren. Jag heter Johan Trové och är vd för Handelskammaren. Och ni ska vara väldigt välkomna att följa våra sändningar som vi kommer göra nu en gång i månaden. Om jag blickar tillbaka på 2022 så var det ett väldigt händelserikt år. Vi hade en pandemi, det har vi nästan glömt, men den släppte ju då någon gång i januari-februari. Och då pustade vi och hela världen ut och sedan så hann vi knappt göra det förrän det kom ett hemskt krig, ett invasionskrig från Rysslands sida mot Ukraina. Och det läser vi om och kan se dagligen följden av och det påverkar oss alla på både kort och lång sikt och i vardagen. Sedan blev det ett val här i Sverige och det var ju omtumlande med hela den valdebatt som var på, föregående och den regeringsbildning som kom efteråt. Och sen kan man säga att den nya regeringen fattade ett antal snabba beslut under hösten. Några som vi kanske var lite undrande över här i Västsverige. Och kanske det som vi undrade mest över det var att man pausade det stora infrastrukturprojektet som vi har planerat för och längtat efter oerhört länge. Nämligen järnvägen mellan Göteborg och Borås med en station på Landvetter flygplats. När jag blickar framåt så ser jag att många talar om en lågkonjunktur. Vi har en hög inflation med höga räntor. Vi har höga elpriser och ökade livsmedelspriser. Det här kan slå hårt mot hushållen framför allt. Och man tror också att företagen kommer få det sämre. Jag är dock lite mer positivt inställd därför att jag ser vad som händer i vår region med nya företagsetableringar. Kanske den här nedgången som vi trodde skulle ske redan nu i början av året har faktiskt inte inträtt. Jag ser att antalet flygresor från Landvetter fortsätter att öka. Och handeln vittnar om att människor fortfarande har pengar kvar efter man har betalat sina olika räkningar. Så att jag är inte lika pessimist utan något optimistisk lagd. Våran region kommer klara sig bättre tror jag än övriga riket. Och vi ska inte glömma att om man tittar bara på den ekonomiska tillväxten under de senaste åren så har faktiskt Göteborgsregionen haft dubbelt så bra ekonomisk tillväxt som riket i snitt. Och det här är någonting som vi oftast glömmer och det här behöver vi berätta också för beslutsfattare i Stockholm. Om jag blickar framåt mot 2023 så kommer Västsvenska Handelskammaren satsa på tre viktiga områden. Det första är kompetensförsörjning. Vi märker att våra västsvenska företag har väldigt svårt att hitta rätt kompetens. Och där är jag väldigt glad över att vi redan har igång ett antal projekt som både ska se till att vi får ny kompetens på kort sikt men också på lång sikt. Och jag vill nämna dem, det är Move to Gothenburg, det är Motivation och det är Yrkestrainee. Vill ni veta mer om de här tre projekten så hoppas jag att ni följer oss och också tittar på vår hemsida. Det andra området som vi kommer fokusera på det är den gröna omställningen. Vi ser att Sverige är ett föregångsland och Västsverige vi har väldigt många produkter och tjänster som faktiskt ligger i framkant och är världsunika. Det här ska vi se till att det kommer ut mera. Vi ska se till att man har möjlighet till att nätverka och träffa varandra inom de här branscherna. Och vi hoppas och tror att vi kan vara en föregångare i kanske till och med i världen. Det tredje området det är elförsörjningen och det är ett jätteutmaning för oss. Man har gjort beräkningar som visar på att vi behöver fördubbla elkapaciteten till Göteborgsregionen fram till 2030. Det är en jätteutmaning och även övriga regionen, det vill säga Västra Götaland, behöver få mer el. Och det här ser man då, den kan komma till på ett antal sätt. På kort sikt så är det överföringskapaciteten, det vill säga kraftledningar som måste byggas ut. Här har vi ett antal kraftledningar som är nationellt viktiga, som har varit på gång under 8 års tid och behöver vi se till att de kommer till stånd. Det andra är att vi måste tillföra mer el och då ser man närmast att det är havsbaserad vindkraft som kan generera mer eltillförsel till vår region. Och det kan ske då kanske på några års sikt. Och sen så ser vi att efter 2030 så är det givetvis mera satsningar på till exempel ny kärnkraft. Det kan också vara lagringstekniker och vi ser också att vätgasen kommer att spela en stor roll i framtiden. Och inom de här områdena så tror vi att Västsverige kan vara en föregångsregion. Så häng med oss, det kommer hända väldigt mycket under 2023 och vi är riktigt taggade för att starta och satsa på det här året.
Västsvenska handelskammaren är redan den största handelskammaren i Sverige. Men vi nöjer oss inte med det, utan vi vill öka antalet medlemsföretag för varje dag som går. Och just nu så är jag jätteglad att kunna berätta att vi har nått 3000 medlemsföretag. Det är ett rekord sedan vi startade för 362 år sedan. Och så här såg det ut när vi presenterade och välkomnade våran 3000 medlemsföretag. Stefan är vd på Queensland. Det stämmer. Kan inte du berätta lite om vilka Queensland är? Det låter ju superspännande. Absolut. Vi på Queensland är ett IT-konsultföretag. Så det vi jobbar med är att vi hjälper andra företag att bygga och utveckla sina system. Allt ifrån design till utveckling. Så det kan vara företag som vill vara framkant med sin teknik helt enkelt. Och det gör vi både här i Göteborg framförallt. Där vi grundades, men även i Stockholm där vi expanderat och även i Lissabon. Det känns fantastiskt härligt och mycket större än vad jag har trott med tanke på framförallt hur många år handelskammaren har funnits. Att komma in och få vara medlem nummer 3000 känns helt otroligt. Vi är supertaggade. Den stora fördelen för Queensland att vara medlemmar ser jag framförallt som att både att jag som vd kan vara här och ta del av nätverket, men framförallt också att mina kollegor kan göra det. Det är inte alltid man kan dela nätverk, och det är den stora fördelen. Vi kan komma på de här eventsen och sådär. Mina kollegor redan har varit här på events och tagit med sig massor med fantastiska lärdomar utifrån det. Så att det känns som en helhet att vi som företag är med och inte att det är en specifik person. Så det tycker vi är fantastiskt härligt för hela Queensland. Nu till ett helt nytt inslag där du som tittare kan vara aktiv. Var redo att skriva i kommentarsfältet när du tror att du vet vart i Västsverige vi är på väg. Den som svarar först vinner mer än bara äran. En glasfigur och en västsvensk flagga hägrar. Ja, det är ni. Håll i hatten, nu åker vi. På 10 poäng. Nu knallar vi från staden där man kan välja att färdas 1800-talsmässigt, men de allra flesta väljer den moderna 40-an. Nu är vi på väg till en plats med företag i 747 olika branscher. På 8 poäng. Leif, Vivica, Thomas och Maria är alla namn på kända personer från denna plats. Och namnen svischar också ofta förbi i trafiken. På 6 poäng. 1996 var idrottsyran total när världsmästerskapen i friidrott hölls i vad som även kallas Lilla London. På 4 poäng. I denna kustnära stad finns allt från räkor, sej och makrill att köpa vid Sveriges största fiskauktion. Och på 2 poäng. Ingen mindre än Gustav II Adolf pekade ut platsen för denna stad. Varmt välkommen till västkustens största stad. Västsvenska handelskammans högborg. Göteborg! Ja, välkommen Lars Backström från Västtrafik. Just det. VD. Ja. Så det är många år nu. Just det. Det var ju så att regeringen pausade ju utbyggnaden, eller projekteringen ska vi säga, utav järnvägen mellan Göteborg och Borås med en station på Landvetter flygplats. Det här var trots att projektet har pågått i 8 år och att man har lagt ungefär 1 miljard i projekteringspengar redan. Vad var din tanke när du fick den nyheten till dig strax före jul? Ja, men det var väl lika förfärligt eller bedrövligt som väntat nästan, med tanke på att de hade gärna varslat för det en tid innan. Mm. Men jag tycker också det pekar på en beslutskramp eller ångest vad gäller stora infrastruktursatsningar i Sverige. Om inte det här västsvenska paketet hade kommit till stånd, som gick ju ganska egentligen snabbt, hade vi fått de här välbehövliga investeringarna nu. Och det tycker jag är beklagligt att det blir ryckigt, det blir kortsiktigt. Mm. Och ett lite av ett dråpslag skulle jag vilja säga för
för Västsverige med det tredje största pendlingsstråket i Sverige. Det är... Alla känner inte till det, men varför behövs det en ny järnväg mellan Göteborg och Borås? Ja, man har någon gång åkt på den. Och man behöver inte ha åkt med lokföraren som jag har gjort vid ett tillfälle, utan man kan uppleva den. Och man kan också fråga sig varför de som åker där, oftast från Borås, kliver av i Mölnlycke. Det är för att det tar alldeles för lång tid. Det går på ett enkelspår som jag vet inte när det är byggt, men om man åker med och tittar på det så skulle man kunna tänka att det måste vara byggt någonstans på 1800-talet och på 1900-talet så som det ser ut. Det är ju helt rätt ute, det är faktiskt. Ja, det är så. Ja. Och man åker där och sen så åker man på riksväg 40 och inser hur mycket trafik det är, så är det lätt att dra liksom slutsatsen hur alltså bristen på konkurrenskraften på tåg och egentligen hållbart resande. Men också visa på potentialen. Vi har 20% marknadsandel. Men vi har ingen bra alternativ att leverera. Det är en katastrof, skulle jag säga, den järnvägen. Ja, jag har förstått att det är inte i princip några resenärer som pendlar hela sträckan Borås-Göteborg. Utan då är det hundabussen man behöver använda i så fall. Ja, den så kallade restidskvoten då, man mäter hur långt det tar med bil visar vi att åka tåg då, den blir alldeles för hög. Så då blir den inte attraktiv. Nej. Men vi har ju andra exempel när vi har fått järnväg där vi har kunnat också flyttat över resor för bil, för märket att det går mycket snabbare. Men här har vi stått och stampat. Jag pratade med Trafikverket, det var inte så länge sedan, jag tror de sa att den här sträckan har hållit på och pratats om och utrett sedan någonstans mitten på 80-talet. Och det är tredje största pendlingssträckan i Sverige. Ja, så är det. Hela den pendlingssträckan då, ja. Alltså inte bara Borås-Göteborg utan just det. Med emellan också. Och du, när vi träffades här lite tidigare så sa du att det är en nackdel med den här typen av planering, förutom att det tar lång tid, det är en ryckighet i beslut, det är också att man grundar besluten ibland på felaktiga grunder, eller så man fattar beslut på felaktiga grunder, det vill säga man underskattar oftast överflyttningen utav resenärer till tåg. Ja. Och det har ni goda exempel på, kan jag tänka mig, till exempel Trollhätteutbyggnaden. Ja, det har vi, absolut. Nu är inte jag en expert på samhällsekonomiska kalkyler, men jag tror om man går tillbaka och tittar på, jag tror att Västra stambanan byggdes på 8 år eller någonting. Jag tror inte man utredde den utan att veta nu då jättemånga år. Och den var, tror jag, ett väldigt bra exempel på en viljestyrd planering. Vi behöver knyta ihop två stora städer med och så byggde man dubbelspår direkt. Det är ganska fascinerande faktiskt när man tänker tillbaka på det. Nu tycker jag att de här större infrastrukturprojekten blir väldigt prognosstyrda. Det vill säga att man känner från beslutsfattande håll att måste ha liksom fakta huruvida en sån här investering är samhällsekonomiskt lönsam. Och då använder Trafikverket sig av kalkyler som jag inte har någon större insikt i, men jag vet så pass mycket att de inte tar hänsyn till vissa dynamiska effekter. Och tittar man tillbaka i tiden så underskattar de, precis det du var inne på, det vill säga överflyttningen från bil till tåg. Men de överskattar också bilens utveckling. Så skulle man våga titta på det på ett lite annat sätt, så kan det ju vara så att man skulle komma fram till andra slutsatser. Jag kan tänka mig att det är en ingrediens i den här, som jag kan uppleva, lite ångesten eller krampen i att fatta de här besluten. Nu kanske det inte är rättvist att jämföra med Tyskland, Frankrike, Italien och Spanien och så, som har haft höghastighetsjärnväg i 30-40 år. Och det är större länder och större städer. Men någonstans är det också ett uttryck för att man vill satsa på landet och det här är viktigt. Sverige behöver mer järnväg. Vi kommer ha jätteutmaningar på Västra stambanan framöver. För det ska ju underhålla samtidigt som vi har en avreglerad marknad där vi kör mer och fler tåg, fler och fler aktörer. Den ekvationen går inte ihop. Nej, och sen apropå det här med
diskussioner om samhällsekonomiska kalkyler, det är ju, vi ska säga det för de som inte är insatta, det är ett beräkningssätt som Trafikverket använder som är ur ett nationalekonomiskt perspektiv där man mäter nyttan kontra kostnaden som, man, som det, det här investeringen kostar. Ja. Och då kan det ju oftast bli så att och då, så är det med de flesta stora, ska vi säga, infrastrukturprojekt i hela Sverige, inte bara här i Västsverige, att de oftast hamnar på minus. Mm. Och då är det lätt för en politiker eller en beslutsfattare att säga att ja, men, det här är inte ekonomiskt försvarbart, alltså säger jag nej. Ja, precis. Mm. Eller tvärtom, det är också svårt att försvara någonting som, där man samtidigt har en kalkyl som står på minus. Jag tror att Sverige hade gynnats av att prata mer om vad som finns i de här kalkylerna, vad de tar hänsyn till, men framförallt vad de kanske inte tar hänsyn till eller gång på gång underskattar och överskattar. Mm. Sen är det spännande, tycker jag personligen, att vi har ju en Sveriges näst största flygplats som också ligger på sträckan som utvecklar sitt omland så att säga, vilket gör att ju fler resenärer som kan lockas till Landvetter, desto fler direktlinjer blir ju sen ut i världen. Och det här tror jag, den effekten finns inte heller förmodligen med i några kalkyler som Trafikverket. Nej, utan att veta så skulle jag tro att den inte tas med. Det tas ju inte med heller att vi tänker mer på liksom vårt miljömedvetande ökar. Nu tycker man att man är miljövetande om man kör en elbil också, vilket man är, även om det tar upp lika mycket stor plats. Men den här typen av faktorer, det finns inte med. Nej. Och sen har vi ju då kopplingen till Västlänken, där en väldigt viktig liksom, uppsida med den då tenderar att inte bli av. Nej, nu får vi väl se vad det här nya utredningsuppdraget ska visa på. Och de säger ju i alla fall i sin kommuniké där att det ska inte äventyra trafikstart. Men man får ju tänka på att den trafikstarten är 2037. När jag började här så var det lite andra tongångar. Då tror jag man pratade typ 2025, 2026. Nu är det här länge sedan för jag har varit med. Men det har ju hela tiden flyttats fram. Ja. Flyttats fram. Jag måste ändå fråga. 100-bussen är ju det sättet som man nu pendlar mellan Göteborg och Borås. Kan ni köra fler 100-bussar? Nej, ja, alltså, teoretiskt skulle vi kunna göra det, men när vi kommer hit till Göteborg så skulle vi inte få plats. Vi skulle behöva köra, om man skulle få till en järnväg där och kunna köra med de tågen vi har, motsvarande kapacitet, så tror jag vi skulle behöva köra en 100-buss vart 90:e sekund. Och då kan du tänka dig hur trafiksituationen, det går inte. Vad hoppas du nu om framtiden kring den här frågan? Jag vet inte hur mycket jag vågar hoppas. Jag vet inte vad som ligger i det här uppdraget. Men jag bävar för att det kommer fortsätta liksom skjutas på och vi kommer se en oerhört tuff situation på de andra banorna, framförallt Västra stambanan. Och det kommer att hämma våra transportpolitiska mål. Det kommer hämma våra kunder. Mm. Det är tveklöst. Mm. Så. Stort tack, Lars Backström, vd för Västtrafik. Nu ska vi ta oss till ett av våra medlemsföretag, Gina Tricot. De la sitt huvudkontor precis vid Resecentrum i Borås för att de hade många arbetspendlande från Göteborg. Hej och välkommen till Gina Tricot. Häng med! På huvudkontoret ser vi ungefär 150 personer. Men hela Gina Tricot är vi 1500, varav det är uppdelat då i butik och lager och huvudkontor. Men här på kontoret så är det 150 ungefär. Jo, och sen så kan det vara lite spännande att se här att här nere direkt i, som sagt, 30 sekunder ner så har vi vår 100-buss som går och som många av våra pendlare tar till huvudkontoret. Men vi har 30% ungefär som pendlar generellt och majoriteten av de som pendlar av de 30% bor i Göteborg. Gina Tricot startades ju 1997 av Appelqvist-familjen. Och då föll sig det nog ganska naturligt att man fortsatte ha kvar kontoret här när vi då egentligen allt från norr till söder öppnade butiker när det begav sig 1997. Och sen så är ju också Borås en textilstad med Textilhögskolan och många andra större företag som har huvudkontor här.
Så vi är väldigt stolta över att ha kvar vårt kontor i Borås, får vi säga. Vad ser du för fördelar med en effektivare arbetspendling? Jo, men jag ser många fördelar med det. Till att börja med så är det ju enklare att marknadsföra i varje rekrytering kring att det är effektivt att pendla till Borås från Göteborg. Men det är också mycket enklare för oss att behålla personalen. Och det ser vi ju att med den pendlingsmöjligheten vi har nu så har vi möjlighet att behålla personalen. Men vi ser också att när personer slutar som bor i Göteborg är oftast en stor anledning till att man vill ha närmare hem. En effektivare arbetspendling hade ju absolut gjort att vi hade haft behållit vår personal ännu längre. Då ska vi tala lite kring frågor kopplade till det faktum att Sverige nu är ordförande under 6 månader i Europeiska unionens råd, ministerrådet. Och mitt namn är Jesper Öhn, jag är ansvarig för internationell handel och affärsutveckling här på Västsvenska handelskammaren. Och med mig har jag vår expert Peter Hellman kopplat till export-importtekniska frågor av alla slag. Och först bara kring just det faktum att vi är ordförande i Europeiska unionens råd. Vad innebär det? Ja, i korthet kan man säga att vi under den här perioden som alltså är ett halvår, vi kan lite lyfta de frågor som vi tycker är absolut viktigast för oss. Vilken riktning vi vill att EU ska ha, vilken utveckling. Och från Västsvenska handelskammarens perspektiv då är det naturligtvis näringslivet i fokus. Och de frågor som vi vill diskutera lite mer här och vi tycker att man ska fokusera på, ja, det är dels EUs inre marknad. Vi måste tänka på det faktum att av den svenska exporten så 75% går till EUs inre marknad. Så att det är otroligt viktigt att den är så harmoniserad och enkel som möjligt. Verkligen skulle kunna bli en hemmamarknad för oss på allvar. Sen så har vi detta med frihandel och frihandelsavtal. Sverige är här en stark förespråkare för frihandel. Vi vill också att EU ska vara ännu kraftfullare i detta. Och likaså att man naturligtvis undanröjer då så mycket handelshinder som möjligt. Och tredje, sista punkten bland de som vi tar upp, det är att vi ska ha ett starkt fokus på den gröna omställningen och naturligtvis digitaliseringen kopplat till denna. För här ser vi att de svenska företagen bara kan gynnas av kraftfullare regelverk också. För här är vi väldigt konkurrenskraftiga. Avslutningsvis innan vi tar diskussion, Peter, naturligtvis det viktigaste för oss är att vi introducerar näringslivet så tidigt som möjligt. Och här fyller Västsvenska handelskammaren en funktion. Men om man då går in på detta med EUs inre marknad, Peter, vad innebär den egentligen? I korthet innebär det ju egentligen ett fritt flöde av varor, tjänster, kapital och människor. Det ska alltså vara lätt att handla inom EU. Och funkar inte den här smärtfritt idag? Är det som en hemmamarknad? Både ja och nej. Tanken är god och tanken är väl klar, men det finns begränsningar. Mycket, att det finns mycket nationella lagar och regler, och vi får inte glömma det att varje EU-land har ju egen bestämmande över skatt. Mm. Det vill säga att man kan sätta in punktskatter, man styr själv över momsen. Vi har ju inom EU då en skatteuppgörelse som innebär att, om vi pratar om omvänd skatt, skyldighet, det vill säga om jag säljer från Sverige till Tyskland så är det tyska bolaget som ska betala in skatten och rapportera skatten till tysk skattemyndighet. Och det är flera frågor, det är även detta med personrörlighet till exempel. Inte minst. Men sen har vi ju andra så att säga, utmaningar. Det kommer ju nationella bestämmelser som till exempel vi ser idag förpackningar. Man ställer krav i respektive land över att, vad som gäller för de bitarna. Vi har ju punktskatter så som vi i Sverige har till exempel kemikalieskatten där det utgår skatt på vitvaror, det vill säga kylfrys, elektronik. Och då får det konsekvensen att för att du ska kunna jobba och du ska kunna handla så måste du i princip registrera dig i respektive land och det blir ett handelshinder. Mm. För här har man inte så att säga, gjort sig gemensamma, man har inte tagit några gemensamma beslut om det.
Och då går vi in på nästa punkt och det är frihandelsavtalen. Hur viktigt är det med frihandelsavtal? För oss, för Sverige, är det jätteviktigt. Ett frihandelsavtal underlättar ju handeln och ett frihandelsavtal funkar på det sättet att EU, det är ju inte Sverige längre utan det är EU som träffar avtalet med landet i fråga eller regionen. Och då erkänner vi varandras standarder, vi erkänner varandras krav, vi ger varandra fördelar i sänkta eller helt borttagna tullavgifter, vilket då stimulerar handeln. Och man säger då att ett frihandelsavtal brukar generera upp till 20% ökad handel. 20% ökad handel, ja det är rejält, så att det betyder verkligen någonting. Men om man också då ser till vad skulle vi vilja att man fokuserar då på gällande frihandelsavtalen? För vi har ju rätt många frihandelsavtal på gång och även sådana som är på gång att ratificeras. Ja, först och främst att vi ratificerar redan överenskomna avtal. Det finns ett avtal med Mercosur-länderna, det vill säga Argentina, Brasilien, Uruguay och Paraguay. Som endast, man väntar på underskrift och de som har vägrat underskrift här det är Frankrike och Österrike. För man hävdade då att så länge Jair Bolsonaro, det vill säga den förra presidenten, satt på sin plats så ville man inte signera på för han skyddade Amazonas. Nu är han borta så nu får vi hoppas att de verkligen skriver på det här avtalet. Och så har vi nya avtal på gång in. Vi har ett som är färdigförhandlat nu med Nya Zeeland där man sitter och översätter texterna för att det sen ska ratificeras förhoppningsvis så tidigt som möjligt i år. Det finns ett annat avtal där som är långt gånget med Australien som vi också hoppas få på plats för att ju fortare snabbare på det, desto snabbare kommer vi igång. Och då handlar ju det här väldigt mycket om att man ska undanröja handelshinder. Om du bara skulle nämna något, alltså vad är det vanligaste handelshindret? Ja. Om man kan ställa en sån fråga som du stöter på i din kontakt med företagen. Vi har ju två typer av hinder. Vi har tariffära, det är ju när man har höga avgifter, man har tullavgifter. Och så har vi icke-tariffära. Och icke-tariffär det är ju till exempel standarder. Att vi inte har erkänt varandras olika standarder i det fallet. Det kan finnas andra krav såsom godkännanden, licensiering etc. Och det ställer till bekymmer. Det jag vill flika in när det gäller just EU som är lite utmanande det är att vi är ju inte riktigt alla våra 27 medlemsländer på samma bana. Sverige är ju verkligen ett av de länderna som driver frihandel. Vi tycker att frihandeln det gynnar oss alla. Medan vi har en annat gäng som leds till stor del av Frankrike, även Italien, Spanien är med på den bilen, som är anti-frihandel. Klart, de kan ju säga det med tanke på att de har så stora inre marknader. Men vi gynnas av den fria handeln. Sen tredje punkten, som sagt, det är om den gröna omställningen och digitaliseringen kopplat till denna. Här ser vi ju att politikerna sitter lite i baksätet faktiskt. Det uttrycks av industrin och näringslivet själv. Och vår roll på Västsvenska Handelskammaren, ja, det är att vi ska föra näringslivets röst och att vi ska göra er hörda så tidigt som möjligt. Vi har ett exempel på det, det är att vi har Market Access Day här på Västsvenska Handelskammaren den 15 mars. Och då kommer EU-kommissionen inom handel hit, likaså Kommerskollegium, vår nationella myndighet för handel och representanter från UD. Så att då har ni verkligen möjlighet att göra er röst hörd. Så att med det så tackar jag så mycket. Tack till er som lyssnar och tack Peter. Ja, vi har behandlat många spännande ämnen idag. Och jag hoppas att ni följer oss på våra olika digitala kanaler men också kommer hit till vår mötesplats. Vi kommer att ordna många möten under året, inte bara här i Göteborg utan på våra regionala kontor. Och ett möte som jag tror kommer vara stort intresse det är den 15 mars. Då kommer EU-kommissionen hit under Sveriges ordförandeskap och ska ordna en dag som heter Market Access Day. Ni är varmt välkomna att anmäla er. Det är öppet för icke-medlemmar men också kan man följa det här mötet digitalt. Nästa sändning utav Studio Handelskammaren sker den 22 februari och det sker klockan 11. Jag hoppas att ni hänger med oss då. Vi kommer fokusera på familjeföretag och givetvis elektrifieringsfrågan. Vi kommer lägga ut mer i våra kommentarsfält här och jag hoppas att ni hänger med oss då.
Varmt välkomna.